Välkommen till Personligt från Kroatorpet. Idag har vi en gäst med ett väldigt intressant förflutet som vi ska försöka att spegla under dagens samtal. Dan Ekström är universitetsmänniska. Han är musiker. Han är en väldigt stor föreningsmänniska. Och han har betytt väldigt mycket för Jönköpings utveckling. Och det ska bli spännande att få en berättelse om vad Jönköping har betytt för Dan, men framförallt vad Dan har betytt för Vätterbygden. Välkommen Dan Ekström! Mycket spännande att ha dig här. Vi ska inleda det här som ska bli ett litet porträtt av dig egentligen. Vi ska följa din livsbana, tänkte jag. Och höra vad du har att berätta. Och det ska bli väldigt spännande. Jag tror vi börjar med, vem är du och var kommer du ifrån? Ja, vem jag är, det kan du få många svar på. Ja. Vem är någon människa egentligen? Ja. Alltså, det är nog lika många svar som det finns iakttagare. Men jag är ju göteborgare. Mm. Jag kommer från Majorna och mamma är född i Håga. Så att det kan jag väl säga, mina rötter vet jag ganska väl. Men ganska tidigt så lämnade jag faktiskt Göteborg. Jag var nog 20-årsåldern, sen har jag inte varit där. Nej, ja, det var det där, men jag har inte haft någon längtan att flytta tillbaka. Nej. Och det kan jag väl säga inledningsvis, för när jag gick i pension för några år sedan så sa de, nu ska du väl hem igen till Göteborg. Nej, det ska jag inte. Jag är här, jag är hemma. Vätterbygden är mitt hem. Ja. Jag har slagit ner mina bopolar här. Och de vill du stabilt låta stå kvar. Men jag är uppvuxen som sagt var i Majorna och sparkade boll på Gröna vallen där Gunnar Gren började sin bana. Syntes det på gräsmattan? Ja, det var grus. Det var grus. Ja. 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 Och sen, men när du då var i 20-årsåldern, vad gick det för tankar genom ditt huvud då? Vad vill jag göra? De började nog lite tidigare, därför att jag är uppvuxen i en frireligiös miljö. Mina föräldrar var Örebromissionare, som det hette på den tiden. Och det innebar ju att när jag gick och sparkade boll på söndagarna så kom ju pappa både här och åkte hämta mig. För det fick man inte göra, det var syndigt. Ja. Det var sån uppfostran. Så att musiken och livet runt allt sammans gjorde att jag blev ju evangelist, som det hette på den tiden, eller pingstpastor som man kallade det. Så jag reste i 7 år som pastor inom pingströrelsen. Evangelist, kan man översätta det med missionär på hemmaplan? Ja, för att kunna det glada budskapet kan man nog säga. Mm. Så du blev en resande förkunnare då? Ja. Ett ord som inte används längre, evangelist, det är lite fint. Ja. Och inte humanist, evangelist. Ja. Ja, det finns kvar i Evangeliska Fosterlandsstiftelsen, men i övrigt så är ordet evangelium i den här betydelsen borta på något sätt. Ja, hur länge höll du på med det? Jo, jag träffade en kille som var en väldigt duktig sångare och det var ju Pelle Karlsson som är ganska känd. Vi reste i 7 år tillsammans. Mm. Men sen tog musiken överhand och det blev mindre och mindre förkunnelse och mer musik. Och sen bildade vi en grupp som heter New Creation och gjorde en skiva som nog är den första kristna proggen. Och Jan Sparring, som då var ju på tapeten på den tiden, han tyckte att vi skulle följa med honom ut i svenska folkparkerna. Så att då reste vi 1971 några år ihop med Jan Sparring i folkparkerna. Och sen blev det ingen mer evangelist för mig, utan jag var färdig. Och Jan Sparring hade en mäktig baryton, va? Mycket intressant person. Jag har all respekt för honom, eller hade redan då. Men då var det Ekbergs sånger och allt det här. Vad var det för typ? Vilket instrument hanterade du? Jag spelar många instrument. Skrävligt, men jag gör ju det. Jag är inte specialist på något. Gitarr kanske, där är jag skolad. Klassisk gitarr. Mm. Men sen har jag ju använt flygel eller piano, keyboard. Mm. Men jag började egentligen att spela trumpet i Smynas blåsorkester. Och med den här gruppen och Sparring så var ju elbas. Så jag är basist. Härligt. Det är ju det som är driven i modern musik. Det är basisten. Många som tänker på det.
den kan bara underskatta kanske. Inte för mycket bas brukar jag säga när jag gör inspelningar, att bas kan fördärva väldigt mycket också. Ja, men tar du bort basen så blir det ett stort tomrum. Då men blir har det du för stelt. Mycket bas så dominerar den, då blir det inte bra heller. Nej, och i dagens lyssnare, och särskilt de unga, de förstärker ju basen genom enorma baslådor och så med. Mm. Men jag är rätt förtjust i basen. Jag lyssnar ju på rätt mycket modern rock, kan man säga, eller hårdrock mycket. Och där är det ju, jag vet inte om du känner Liquid Tension och Dream Theater, och de här är ju fantastiska kreationer. Jag gillar hårdrock också. Mm. Men så gick det, och Pelle Karlsson spelade ingenting, han sjöng. Jo, han är jätteduktig musiker, gitarrist och pianist numera. Men han är ju en helt annan division. Pelle och Evi som han då gifte sig med, de är ju världsartister på ett sätt kan man säga. Så att, men under alla omständigheter, för att fortsätta, jag flyttade då från Göteborg och hamnade så småningom i Mullsjö. Och gifte mig och fick 3 barn. Sen flyttade jag till Jönköping 84 efter skilsmässan. Ja, och här är jag. Här är du sedan dess. Och här har jag levt ett fantastiskt liv, måste jag säga. Ja. I den här bygden. Det finns ju mycket möjligheter i den här bygden. Men det krävde nog också någon som lyfte och tog initiativ. För det har vi förstått när vi har pratat med några andra, att det krävdes att någon kom in och lyfte Vätterbygden. Du har nog varit en av dem. Ja, jag satt och funderade lite grann. Jag tänkte, jag har ju aldrig egentligen fattat de avgörande besluten i, när det gäller utveckling här i högskolan, när det gäller bygden. Men jag har alltid varit med på något konstigt sätt där besluten har fattats. Så att jag har... Även om jag inte har haft min finger med, så har jag funnits med i omgivningen hela tiden. Kan man inte jämföra det här med beslutsfattare med artister på scen? Om de inte har någon publik som medverkar så blir det ingenting. Och samma sak är det med politiska beslut. Finns det inga kreatörer och utförare och någon som påverkar och broderar, så blir det ingenting. De är lika viktiga de. Jo, det är självklart. Men alltså det, om vi tänker på högskolans tillblivelse, nu är det väl lite missförstånd tror jag, därför att högskolereformen kom ju egentligen 1977, så att det fanns ju en högskola i Jönköping, så att stiftelsehögskolan när den bildades så blev det ju en ny form, den blev inte statlig, så det är ju den stora skillnaden då. Men jag var ju med hela tiden där, och det var ganska intressant. Men vad tog ni efter? Tog ni efter Chalmers, eller varför det är åt en stiftelse? Nej, det var Per Unckel som ville testa. Han var ju då utbildningsminister. Ja. Och då ville man ju försöka pröva det här med en privat högskola. Och då valde man ut en liten högskola och Chalmers. Så det blev ju Jönköping och Chalmers. Så det var de två egentligen? Ja. Jag vet inte hur det är nu. Alltså det här är ju, det är ju många år sedan. Du får nog sätta något årtal på detta. När 77 kom högskolereformen, när satte man stiftelsehögskolan i sjön här? Ja, det är 90-tal. Ja. Jag vågar inte säga något årtal, för då kan jag säga fel. Men jag vet att jag... Vi hade ett rektorsmöte här, alla samtliga rektorer i Sverige var här 1987, för då körde jag nämligen buss. Då Ingvar Törnqvist som var rektor då, han bad mig ta hand om det här besöket. Så vi var på Visingsö och fick låna Smålandsbussen och körde runt. Så du har busskort? Jag hade. Ja. Nu för tiden så du har inte förnyat. Jag är för gammal. Ja, du har inte förnyat. Men jag har kört mycket buss. Ja. Men ja, just det, Ingvar Törnqvist, ja. Det var ju en man också som startade uppe på den gamla flickskolan, där öppna högskolan låg där. Ja, på Västra torget. Eller vid Västra torget. Ja. Han är bördig från Bund där jag bor. Första rektorn annars var ju Yngve Glenno, som var rektor när jag började min anställning på högskolan. Jag började 1978.
Så du, det blev, medan du bodde i Mullsjö så engagerade, vad var det som gjorde att du hakade på det här? Ja, det här är nog en lång historia, men jag ska ta en kort version. Alltså, när du hade slutat med din predikantgärning och musiken liksom fanns där och jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag började faktiskt på skolan och undervisa i musik som obehörig lärare. Mm. Och det, jag var ju ute lite runt, jag var i Huskvarna, minns jag, på Alfred Alinskolan och askulterade hos Harriet Ramsten. Och sen var jag, hoppade jag in som jag vågade i Gärdeskolan i Gislaved, en sån fantastisk musiklinje som det var där. Jag visste ju inte mycket, men jag kände att jag ville jobba med musik. Mm. Och sen hände det här en dag att telefonen ringde. Detta var 1978 på våren. Då är det Olle Widerstrand som ringer. Mm. Ja, hej, det här är Olle Widerstrand från Högskolan Jönköping. Jaha, hej, hej. Du ska börja jobba på Högskolan Jönköping. Nej, varför då? Jo, men du har ju massa kandidater som vi skickar ut och de kommer med så många roliga idéer och du, de ska vi ha hit. Och jag, men jag är inte behörig, sa jag då. Nej, men det ordnar vi ändå. Det var Olle Widerstrand som fick mig in till högskolan. Och då var jag obehörig i några år. Men sen har jag ju läst upp det så att jag men fick behörig. Men det var ju inte rektorn, var ju inte behörig heller. Törnqvist, han disputerade ju efterhand sen. Ja. Men behörig kanske han var. Jag vet inte om det fanns regler. Jo, att, men däremot min tjänst, jag hade ju ingen lärarutbildning. Nej. Så att jag var ju rent obehörig. Mm. Men sen läste jag in informatörlinjen och jag gick till och med läste religionsvetenskap i Lund för Göran Åberg. Han som sen var här? Ja, men han hade distansundervisning. Så att, ja, så började det i alla fall. Olle Widerstrand fick mig hit och sen så rullade det på. Här ser du att det finns Olle Widerstrand och Göran Åberg. Det är ju två personer som man hemskt gärna skulle vilja haft ett samtal med. Det finns ju många fantastiska personer. Ja, fantastiska personer, det måste jag säga. Ja, och sen blev det din värld, det här med högskolan och utbildning och lite grann PR också. Det är lite konstigt, du säger det blev min värld. Alltså, jag har ju varit på högskolan i 31 år och jag har jobbat väldigt intensivt. Vi kan återkomma till det. Men när folk träffar mig så säger de, ja men det är ju du som är på radion. Är det det som har fastnat? Ja, du vet när du hör en röst. Mm. Och jag undervisade ju i medie- och kommunikationsvetenskap. Och då tänkte jag att jag skulle kunna få pröva. Mm. Egentligen så var det en liten rolig story. Jag kan ta den också, det gör väl ingenting. Nej, Märit Karlsson var ju skådespelare på Länsteatern. Vi gifte oss 1990. Och då var en programchef på Sveriges Radio Jönköping. Som sa så här, vi ska ha en kändis som ska ha radiograttis. Så bad de Märit, som var ju känd skådespelare här i stan, att komma och bli firarvärd. Men hon funkar inte. Hon måste ha manus. Hon satt hemma och skrev på kort allt hon skulle säga. Det fanns ju ingen spontanitet, ingenting. Utan det var en termin och sen sa Ulla Stina, tror hon hette, att nej, det här funkar inte så bra. Och då hade jag gjort ett program, ett sommarprogram på radion, så hon frågade mig, kan inte du bli firad varje dag? Jag kan väl pröva en termin. Och jag blev faktiskt så fast på P4, eller Sveriges Radio ska vi säga, i 21 år. Utan anställning. Du ser det är så många sådana här små tillfälligheter som gör. Plötsligt träffar man den, så ringer Olle och så misslyckas Märit och så kommer jag in här. Så hela mitt liv i Jönköping och i Vätterbygden är egentligen tillfälligheter. Men det är nog så att du har identifierat det, för jag tror att de flesta människor de ser inte det i sina liv att det är tillfälligheter, men du har noterat och identifierat att mycket har styrts av tillfälligheter. Jag har varit förvånad många gånger. Jag har ju levt ett oerhört rikt liv. Jag brukar skoja och säga
att jag kommer inte dö nyfiken. Nej. För jag har ju gjort det mesta. Och när Claes Wallbin kom till exempel till högskolan som rektor, en fantastisk person också det, då skulle vi ju inviga Stiftelsehögskolan och då bad han mig att jag skulle ta hand om det arrangemanget. Och då var vi framme vid? Ja, det var 90-tal. Jag kan inte säga exakt då, men jag gjorde i alla fall en trevlig tillställning där. Vi använde mig av teaterns människor och då sa Claes, du ska ta hand om högskolans konstnärliga verksamhet. Så han utsåg mig i det läget till högskolans konstnärliga ledare och arrangör, eller ja, producent, ja, producent och regissör. Ja. Och det var ju ärofyllt. Ja. Så att alla de här, med undantaget av den första disputationen och professorsinstallationen som skedde i Kristinekyrkan, sköttes av Kristina Hugander och Göran Wahlgren. Men efter det så hade jag ansvar för samtliga akademiska högtider. Och vi flyttade upp till Elmia och gjorde stora, och vi blev kända i Sverige för våran modell. De är lite fåniga, många av de här disputations... Ja, det är lite kalanka över dem många gånger. Jag går på broar och jag vet inte allt vad man håller på, men vi var lite enkla, raka, lite trevliga. Och Göran Wahlgren som då var ceremonimästare, han var... Ja, det blev en väldigt bra... Så ni jobbade bra ihop? Ja, absolut. Ja. Jag har till och med fått... Det är inte så många som har fått, jag fick högskolans medalj. Ja, för ja, men det låter ju häftigt. Ja, för men det du, arbetet. Vi var tre som fick det. Men promoveringen, skedde det varje år eller har det skett vartannat år? Vartannat år, ja. De producerar ju en hel del doktorsavhandlingar, gör de det? Ja. Oh, ja. Nej, men alltså JIBS, alltså Jönköping International Business School, som ju var först ut, har ju betytt väldigt mycket för hela högskolevärlden. Är högskolan i Jönköping, ska jag väl säga, i bygden. Sen var jag faktiskt med på ett hörn när, det här är inte så många som vet, men när Tekniska högskolan skulle bildas, det var ju ingen ekonomisk och teknisk högskola från början, utan det var ju små institutioner som fanns under Ingvar Törnqvist. Men då vet jag att Roy Holmgren kom med ett, det låter lite skrävligt hemma, man får börja skrävla i det programmet. Ja, det får man göra, definitivt. Du sa ju att det skulle skrivas historia. Ja. Då kom han med ett brev, Roy Holmgren som då var vd för Ingenjörshögskolan, och man skulle gå ut till företagen och tigga pengar. Mm. Jag är inte säker om det var 50 miljoner, men jag tror det var det. Högskolan skulle sätta 50 miljoner, då skulle man få 50 miljoner av staten och så skulle näringslivet i länet bidra med lika mycket. Och då hade man skrivit ett tiggarbrev. Och då sa jag när jag läste det här, inget bra. Och då, jag tror det var Per Risberg som sa, jag vet vem som ska skriva det, så jag fick uppdraget att skriva det brevet. Nej, det gjorde jag inte. Utan jag har en god vän som, eller min systerson som är copywriter i Stockholm. Han heter Håkan Engler, han ska ha kredit för det här. Han skrev ihop två eller tre fantastiska brev som jag presenterade till Per Risberg. Så det här, varsågod. Jag sa inte att jag har gjort det. Nej. Det är ju vanligt med spökskrivare. Ja. Men de skickade ut det brevet och man fick ihop pengarna. Och det är inte så många som vet, så det här var nytt. Ja, men det är ju fantastiskt. För att det behövdes antagligen här, för satsningen var lite liten egentligen från början, va? Det behövdes mer medel. Jo, men Tekniska högskolan idag är ju, jag menar, vi har verkligen satt högskolan i Jönköping på kartan. Men har man utbildning till full civilingenjör? Eller de tre första åren? Nej, men man har framförallt forskarutbildning, så du kan disputera på samtliga enheter idag. Alltså Hälsohögskolan, HLK, GIPS, alltså ekonomi och även tekniska. De har ju disputationer, så de har ju forskarutbildning och det är ju viktigt. Och den är godkänd. Jajamän. Och professorer och handledare. Per Risberg var väl ordförande i styrelsen under många år. Ja, var.
Och sen har det ju varit en del prominenta personer som har suttit där på i styrelsen som ordförande. Lasse Isaksson var en av dem. Och sen har det varit lite... man kan ju säga att högskolan växte ju på ett fantastiskt sätt. Det enda man saknar är ju en campus. Va? Tycker du? Alltså bostäder menar jag. Jaha, ja, ja. Jag tycker annars att det är ju det som är så unikt med högskolan i Jönköping. Att man inte har lagt den i någon utkant utan mitt i stan. Ja. I detta fantastiska område där en gång i tiden munkarna slog upp sitt kloster. Där fanns kunskapen. Mm. Sen växte industrialiseringen in där på 1800-talet och kom hela den biten. Och så kom kunskapen tillbaka. Det är ett fantastiskt område där vid Munkhus. Det kan jag hålla med om. Västra strand, ja. Det kan jag hålla med om. Men jag minns, jag var med i kommunfullmäktige någon gång där på 90-talet. Och då la jag någon motion om att man skulle skapa ett, vad heter det där, mellan två städer, systerskap eller, ja, i alla fall Umeå där jag hade läst. Aha. Där man ju hade format ett fantastiskt universitetsområde som en stor oval med bostäder, institutioner och allting i ett. Och då hade vi ju den här området kring Munksjö där man skulle kunna, den här villan som ligger där, man skulle kunna ha ordnat studentbostäder. Men man har ju fått mycket annat, man har fått eget gym och idrottslokaler och man har fått jättemycket. Ja, alltså bostäder är ju ett problem i hela landet, ja. Studentbostäder. Ja, så det är. Men du nämnde Per Risberg förut här. Jag jobbade ju ganska nära honom och vi drog ju... ja, vi hade samma uppfattning i det mesta, men det var en sak som han krigade. Han var så arg på mig. Därför att Per Risberg ville ju inte att vi skulle tala om Smålands Jerusalem. Nej. Det var hans käpphäst. Mm. Han ville tvätta bort det här. Mm. Och jag sa nej. Det är aldrig. Det är ju det bästa vi har. Använd det här, sa jag. Och jag vet om vi hade en tillställning i HLKs lokal. Och då hade jag monterat en högtalare högst upp. Och så när alla gästerna kom in där inne så hade jag satt på eko. Så sa jag då: det är Gud som talar. Det kom det uppifrån. Och Per, han var så arg. För att jag, men, tyckte han att du hade pajat alltihop? Ja, han menar på för näringslivet och för alltihop så var det här fel. Men jag tycker inte det. Utan jag vet, Bernt Lindqvist och jag, vi stred ju för att vi skulle till och med få ett museum, ett frikyrkomuseum, ett kyrkomuseum i Jönköping. Därför att det finns ju, jag vågar påstå, det finns ingenting som är så... som har folk som fel uppfattning om som just kyrktätheten i Småland. Mm. Det är inte alls så att vi är så väldigt täta i Sverige. Och i Jönköping är det väl det? Ja, men jag tar då bygden här, ja, Småland. Ja. Alltså, jag satt och räknade, nu var det väl något år sedan eller ett par, men jag tror att den tätaste är Skåne när det gäller län. Eller landskap. Mm. Och utav 25 så ligger Jönköping på 13:e plats. Det låter för mig jättekonstigt. Ja, alltså, men det som är ännu konstigare är ju att Smålands Jerusalem, det är ju vår historia. Mm. Det är många som menar på att detta kommer på grund av att vi är ett frikyrkosamhälle på 1900-talet. Mm. Nej, det har inte ett dugg med det att göra, utan det har ju med 1800-talet att göra. Och den staden känner man väl till idag, och den berättade jag ju när vi hade de här ambassadörträffarna, utbildningen för människor i staden. Ni måste veta varför det heter Smålands Jerusalem. Ja, självklart. Ja, du utbildar ambassadörer, ja. Göran Åberg har väl varit behjälplig med att kartlägga religiositeten. Absolut. Han har skrivit jättemycket om det. Ja, nej, men det var väl Göran så när jag gick läste grundutbildningen då 40 poäng som det var på den tiden som berättade just det här att Smålands Jerusalem, det ska vi vara stolta över, sa han. Mm. Det var nämligen så här, för att göra en lång historia kort, att på 1700-talet så infördes ju ett förbud, ingen fick predika utan prästerna. Mm. Och detta hette konventikelplakatet. Det avskaffades 1857 eller 58. Var kom det ifrån?
Jag tror det var Gustav den tredje. Jag ska inte skilja på honom. Det skiljer mycket på honom. Ja. Nej, men alltså, då fick man börja att utan vara prästvig, att förkunna. Och det var faktiskt Svenska kyrkan som var föregångare till detta. Så att Lina Sandells pappa, Jonas Fröderyd och några andra åkte upp till Jönköping och hade kvartalsmöte. Och då står det i Bibeln någonstans om att se hur det går upp till Jerusalem för att fira gudstjänst. Och fyra gånger om året så kom man alltså ifrån bygderna runt om upp till Jönköping. Och då sa man se hur man går upp till Smålands Jerusalem. Detta var 1860. Mm. Där har du alltså begreppet Smålands Jerusalem 1860 eller 1858. Så då kan jag verkligen hålla med dig om att det ska vi ju inte sudda bort. Nej, det är vår historia. Mm, det är vår historia. Och varför ska man skämmas för, jag sa det till Per också, varför ska vi skämmas för frikyrkligheten? De har väl bara gjort gott. Folkrörelsen, idrottsrörelsen, kyrkorörelsen, det är ju goda människor som vill gott. Mm. Jag förstår. Och som inte engagerar sig. Ja, jag förstår inte varför vi ska skämmas för det. Gav han sig? Nej. Nej. Nej, Per han gav sig inte. Men vi var goda vänner. Vi skrattade men han stussade. Han var så arg, han stussade ibland. Ja, men jag kan tänka mig att han kunde bli. Då kan han inte vara med och försvara sig. Nej, men han har en plats i historien i Jönköping. Ja, absolut. Absolut har han det. Men den som man ska komma ihåg kanske allra mest när det gäller högskolan tycker jag, det är ju han som var landshövding då. Gösta Gunnarsson. Han betydde oerhört mycket. Och naturligtvis Charlie Karlsson som ju var projektledare. Mm. Och de kommunalråd, och Johansson och Ingvar Samuelsson. Så det fanns många som inte nämns. Man nämner ofta Per Isberg och så här. Men det fanns personer som var väldigt starka som betydde kanske ännu mer. Mm. Jag kommer ihåg diskussionen om det här värmeverket som låg där, det HLKs. Entré, nu kommer du ihåg det? Ja, där klättrade Göran Kropp upp i den skorstenen. Ja, innan de rev det. Ja, för det var ju vilken diskussion det var med hur man skulle riva det. Ja, det, och då var ju samtidigt diskussionen om Torsvik och det här igång. Det var stora beslut, det var duktiga politiker vi hade faktiskt. Ja. Men Charlie Karlsson kom jag så väl ihåg, han hade många digra debattartiklar och insändare i JP. Mm. Men tyckte han blev lite orättvist hanterad. Mm. Jag tror han hade jättestor betydelse för högskolan. Ja, absolut. Jag vet egentligen inte vad det var, om det var avundsjuka eller. Men jag delar din uppfattning. Mm. Jag tycker att man har varit lite kanske orättvis i sin bedömning om Charlie Karlsson. Han kanske var lite för på, jag vet inte. Nej, men han betydde jättemycket för Stiftelsehögskolans tillblivelse. Sen är det kanske så också när det gäller sådana stora projekt. Man behöver ju påpetare så att säga. Men de kanske man också kan använda för att skylla olika saker på. Så det kan vara svårt att vara en sån där entusiast och drivande person. Det har du väl säkert märkt också i olika sammanhang. Ja. Men högskolan ska vi vara väldigt stolta över. Det är fina byggnader. Och de är väl placerade kan jag tycka. Och att man sparar det gamla JMV. Mm. Det tycker jag var fantastiskt. Ja. Visst, absolut. Det är en historisk mark. Det är så mycket som har hänt just i det området. Och nu är kunskapen där. Jag tycker det är fint. Sen har jag inte följt med i högskolevärldens alla turer de sista. Det är ju några år sedan jag slutade nu. Så att, jag vill inte kommentera någonting där. Men under min tid så hade vi roligt. Ja, det kan jag tänka mig. För det är under en utvecklingsfas av en sån institution som en högskola och ett universitet. Det händer naturligtvis mycket intressant och roligt under den resans gång. Vad säger du om att man döpte det till Jönköping University? Jag har ju bestämt mig i mitt liv att jag ska inte prata illa om någon eller om något. Jag har
en devis som jag egentligen snodde av Ingemar Boman som ju var med om A6-bildandet. Han sa alltid, var positiv, lev lyckligt. Det var han liksom hans devis. Jag har en uppfattning, men den behåller jag för den mig själv. För själv ja. Ja. Det var ju också så att under under några år så tillverkades en skylt där det skulle stå universitetssjukhuset på Ryhov. Men jag tror den ligger kvar i källaren. Alltså argumentet som man, det är ju framförallt GIPS, förkortningen då på Jönköping International Business School, som argumenterar att de har ju bara internationella studenter och där heter högskola University. Ja. Ja. Så att, det är det argumentet, men nej. Våra högskolor kanske på många sätt kan jämföras med college i Amerika. Man tänker på den delen av högskolorna som var efter studenten, då sjuksköterskeutbildning och så vidare. Ja, det är ingen idé att gräva i det och tjafsa om det. Men nu är det gjort och det är en internationell term. Ja. Många kommer hit och många härifrån reser ju ut i världen. De har ju haft en fantastisk förmåga att skapa relationer med andra utbildningsställen i världen. Jag brukar säga, titta bara på hur många personer som disputerar i Jönköping. Det talar om kvalitet. Ja. Vartannat år så är det ju alltså uppåt 20-25 personer som får doktorshatten. Det är ju den högsta akademiska examen du kan uppnå och den kan du få i Jönköping. Ja. Jag tycker det jag också är fantastiskt och att man högtidligt håller det. Ja. Vi är ju i en tid när utbildning är lite grann på dekis och att man då upprätthåller högtidligheten och äran i att förkovra sig genom disputation, det tycker jag är jättebra. Du nämnde en sak här, jag tänkte om jag hakar på det här, det blir mycket högskola här, men det är intressant också. Men ambassadör nämnde du här. Ja. Det var ju väldigt roligt när kommunen, jag vet inte riktigt hur det var, men Thomas Alebro och jag var ju med tillsammans med ytterligare några och skulle utbilda människor som mötte turister. Det var taxichaufförer och det var människor som jobbade på hotell och vi var på Elmia och hade lite föreläsningar då. Och då fick jag i uppdrag att göra någonting om Jönköping. Och där har vi återigen det här, jag har varit med hela tiden men man vet inte riktigt vad jag har gjort. Nej, men då fick jag en idé, tänkte jag, Tändstickstaden. Och då vet jag att Thomas Alebro och jag gick in och så pratade vi och så skrev jag en text som började i mörker. Det var kolsvart i salen och så visade han då mycket märkliga rymdbilder och så en mystisk musik. Och så kom min röst. För 500 miljoner år sedan, innan Alperna ännu fanns, så fanns den reva som idag utgör Vätterns kalla vatten. Alltså helt. Och sen så höll jag på så här och pratade om Jönköping. Och sen tog jag en tändsticka och så tände jag den. Därför att det var ljuset, det var värmen, det var ljuset som kom till Jönköping. Och det här var så roligt, för varje gång vi gjorde det här så kom vi alltid på något nytt. Och när det nya värmeverket skulle invigas på Torsvik, då skulle jag göra den här tändstickan. Men då hade Thomas kommit på att vi ska ha smällare där framme också, alltså en sån här knall. Och då satt ju landshövdingen och allihop längst fram och jag trodde de skulle göra på sig. Alltså, när... Du vet ju inte om de gjorde det. Nej. Men när jag tände tändstickan så sa det poffet och alla hoppade i salen. Men det var roligt. Då menade jag att det är det trollska ljuset i den här bygden. Alltså med Jan Bauer, med det här, alla dessa väsen, tuvstar och allt detta här. Det finns ett speciellt sken över Vättern. Ja, det gör det. Ja. Och det är det som har skapat den här unika bygd. Och det tyckte Jönköpingsposten var så roligt så att de slog upp på första sidan en gång, vet jag, en stor bild på Jönköping, alldeles gul.
Jaha. Då stod det där, högskoleläraren Dan Ekström målar, gör Jönköping till en gul stad. Men det var väldigt roligt det här med ambassadör. Men hade vi inte, på badhuset fanns det ju en, ett hopptorn i form av en tänd. Oh. Ja, var det inte någonting sånt där? Annars har man ju inte gjort så mycket av det här med tändstickorna och Jönköping. Nej, men det här alltså, var en liten utvikare åt det hållet. Ja, alltså Jönköping är ju känd för många saker. Tändstickan är, var väl kanske vår största under 1800-tals industri. Det var ju världsledande. Jaha. Och vi vet ju inte vad som hade hänt om, efter, om inte Kryger hade kraschat. Men det var ju ganska lätt att ta tag i den här. För det finns ju en sån fin symbolik. Jag menar, ett ljus. Du kan stå i ett mörkt rum, men du tänder ett enda liten tändsticka och du lyser upp hela rummet. Mm. Så det finns ju en jättefin symbolik i det här. Och du är ju lite poetisk när det gäller detta, har jag förstått. Och lite grann av drama i det här också. Jag gick ju en väldigt bra utbildning. Jag var ju gift, som jag nämnde inledningsvis, med Märit, som ju var en fantastisk skådespelerska. Vi var gifta 17 år och där fick jag verkligen lära mig mycket av teater. Presentationsteknik har jag ju undervisat i själv. Men att sitta och följa repetitioner på länsteatern där nere som jag gjorde ofta, det var jättelärorikt. Kan jag mycket väl förstå. Var var ni då? Ja, det var... Stickan eller? Nej, alltså länsteatern hade ju det kulturskolan har idag. Ja, Stickan heter det. Ja, det kanske heter, ja. Ja, det är där när man åker ner på tändsticksområdet. Så jag fick ju aldrig följa med till Spira på det sättet. Nej. Men nere på Stickan där nere, där var jag ju väldigt många gånger. Ja. Mm. Vad hade ni för, var det Bernt som regisserade en del eller? Ja, han var ju teaterchef, Bernt. Och... Bernt, för nu talar jag om en person som har betytt mycket för kulturen. Han har varit här. Han har varit här. Han har varit här. Du vet, det Bernt gjorde med de svenska åren, när han fick människor att skriva nyskriven svensk lyrik, det var fantastiskt. Under 5 år presenterades ny dramatik hela tiden på länsteatern här. Då satte han Jönköping på kartan. Jaha. Jag kan förstå det. Sen säger jag inte mer. Nej, jag kommer ihåg honom som väldigt kraftfull en del att försvara teatern och utvecklandet av smått och byggandet av Spira. Och det. Han har ju betytt jättemycket för det. Det hade inte gått om inte de hade haft en sån kraftfull person. Nej då, Bernt är på samma sätt som Charlie Carlsson och Gösta Gunnarsson ligger bakom högskolan, så kan man nog säga att Bernt tillsammans med naturligtvis Lars Isaksson och även kommunalråd i Jönköping, Peter Persson och de här, de betyder väldigt mycket för att spira. Politikerna då i den generationen, de var ju beslutsfäga kan man ju säga. Ja. Och hade också en förmåga att hämta in underlag för sina beslut. Ja. Så fick de ju hjälp. Jag tänker på Simonsson-gruppen och de här som... Det fanns ju människor som trodde på det här och som tyckte att... Nej, men det är klart att vi ska ha ett stort kulturhus. Mm. Så att det var ju många som... Men så fanns ju lika många som skulle döda det. Ja. Det var ju de här politiska fraktionsstriderna kring vem som skulle stå för vad och allt det här då. Men placeringen av det och sen var ju rätt smart tycker jag. Det ligger ju väldigt bra. Ja, men sen blev det ju ett gräl mellan kommunen och tidigare landstinget. Redan då började det grälet om ekonomin. Hur mycket kommunen skulle lägga och så vidare. Det spelar ju egentligen inte så stor roll, för det är samma skattekronor som slås ihop i kommunalskatten. Och det finns någon, jag vet någon tänkare som sa att det finns tre saker som är som jag har väldigt svårt att förändra. Och jag kommer inte ihåg exakt vad det första, men det andra, det var ju i alla fall min hustru, sa han. Det är stört omöjligt att förändra henne, men det största problemet jag har är mig själv. Mm. Att förändra mig själv. Jag menar, det finns människor som trots att vi visar på siffror
hur var kulturen betyder, så säger man, nej men det ska inte betalas utav landsting och region och sånt. Men de får väl hålla på. Ja, det är väl i och för sig fruktbart att det finns olika åsikter, för det föder ju också en debatt och man lägger fram olika argument och man får blotta sin kapacitet att försvara sin åsikt och så. Men ofta så segrar ju ändå förståndet, höll jag på att säga, den starka sidan. Men det behövs ju folk som du som har, som du säger, du har inte varit i beslutsposition i något sammanhang egentligen, men du har varit med och bidragit på väldigt många olika sätt. Jo, jag har varit i beslutsposition i ett sammanhang, och det är föreningslivet. Ja, vi måste komma in på det. Ja. Jag blev ju, Anders Rudberg känner du säkert till, pappan kan komma ihåg också. Han sa till mig att du ska gå med i ett sällskap som heter Parbrikal. Vad heter det, sa du? Mm. Ja, det är ett konstigt namn. Mm. Men det är ett sällskap för män. Vi har frack och medaljer. Mm. Ja, och jag gick med där 1986. Och där blev jag högsta höns så småningom. Ja, där fick jag bestämma. Där fick du bestämma. Där fick jag bestämma. Ja, där har man vad kallas högsta hönset där. Styrande mästare. Styrande mästare, ja. Mm. Det är ju en orden, kan man säga. Kanske lite studentikos, eller hur? En sällskapsorden. Man säger att ordensväsen kan delas in i tre olika grupper. Det finns de här filantropiska som ju tänker på sin broder och ska hjälpa till och så vidare. Och så finns det de här kulturella kulturordnarna och rena sällskapsordnar. Och det här vågar jag påstå är en ren sällskapsord. Ja, det har jag förstått. Där teater, musik och kör, alltså kultur. Mm. Vi roar varandra helt enkelt. Ja, men ni roar andra med, tror jag, ibland. Jag genomförde 2 stycken riktigt stora aktiviteter på min tid. Dels 1990, så jag inte ljuger. Då var det väl, det var 1200, ja, jag kan inte säga årtal, är det farligt. Men det var nog 90 som Magnus Ladulås dog. Ja, var 1290. Ja, det kan det ha varit. Ja, då 1990 då var det något jubileum, så då ordnade jag ett stort spel. Det var helt vansinnigt. Ett spex kan man säga nästan. Ja, ett teaterspex på hotellplanen. Mm. Vi fick faktiskt utav kommunen närmare 40 000 för att göra det här. Och det var en oktober utomhus. Mm. Men det blev strålande väder och det var flera tusen människor, 2 föreställningar, och det var jätteroligt. Sen var det ju karneval och sånt där på den tiden också. Då gick vi med karnevalståget i det här sällskapet. Och vi vann första pris en gång och kom 2 en gång. Oh, så vi visade oss ut också. Lite. Ja, jo, men jag har förstått det. Tyvärr i lite sorgligare sammanhang så har man ju hört Public Hall-kören också i begravningen och sådana kompisar avlider. Så att ni visar ju lite ute, men jag har förstått att det finns en flora av olika, det är punchkvällar och det är lite av varje. Och grupperingar, alltså musiken har sitt och så vidare. Det finns ju många som har synpunkter på det här, gubbar ska träffas. Och, låt dem men, ha det. Nej men alltså, jag fattar inte riktigt det här därför att Elisabeth som jag nu lever ihop med, hon är med i 2 stycken damsällskap. Kvinnliga nätverk måste du kalla dem idag. Ja, det kanske det heter. Men det var någon form av, jag vet inte vad det hette tidigare. Men de har jätteroligt. De träffas ju och pratar sitt språk. De är ute på lokal. De har föreläsare. De har jätteroligt. Och det har ju vi män också. Och de intar sina speciella positioner, för det skiljer vi oss åt. Och varför ska man inte tillåta? Jag tycker liksom alla som säger det är fel och det är fel. Låt oss vidga vyerna och låt oss öppna upp istället och pröva. Låt oss vara tillsammans på de sätt som förefaller naturliga för tillfället. Om man inte prövar så vet man inte om man gör rätt eller fel. Nej, det är ju hypoteser ska prövas, det vet du. Men Public Hall är ju en färgstark, jag känner ju många som är med där.
Men det är en färgstark organisation och det är roligt att man kan vara där, för ni har hemskt kul, tror jag. Ja, ja, vi. Det är ett gammalt sällskap. Det var ju 1779 som det bildades i Stockholm, i kretsen utav det kulturliv som fanns i Stockholm då, med Carl Michael Bellman och ja, många kända personer. Det var ju kultureliten. Idag är det ju liksom öppet för alla, kan man säga. Det har väl varit, man kan se och man kan följa samhällsutvecklingen när man ser medlemsrekryteringen på något sätt. Ja. Idag är det öppet för alla. Var det inte det från början, nej, menar du? Utan det var, man rekryterade bland de som kunde tillföra något till spektaklet, var det inte då? Jag har suttit en sommar, hade inget att göra. Så satt jag med en gamla matrikel från 1800-talet. Vi bildades ju 1860 eller 1879 här i Jönköping. 1860, det var då stora hotellet och Spegelsalen, jag tog fel där. 1879 så var det. Jag har suttit och skrivit in samtliga namn från den tiden i datasystem. Och då får man ju en ganska klar bild vilken yrkeskategori som är medlemmar. Så att jag kan nog säga att det var inte vem som helst som var med i Perbekoll på 1800-talet och fram på 1900-talets början. Nej. Men idag är det annorlunda. Ja, det är så överallt idag. Märker ni en sviktande närvaro och nyrekrytering och så? Nej, jag tycker inte det. Alltså, jag tycker att medelåldern har sjunkit. Det finns, och du nämner själv att det är studentikost. Det känns ju som att många utav de här som, de vill fortsätta att leka och ha lite roligt. De tycker om den formen för umgänget helt enkelt. Sen kan det väl, man tycker att det finns mycket som är, ja. Men det finns ju ritualer och det beror ju på att man ska få uppleva någonting. Ja. Så det är ju inget hemligt. Men vad är det för fel på att ha kul och göra lite? Jag tror att, jag har vågat säga det någon gång i någon intervju. Jag tror ju inte riktigt på att vi ska skapa motsättningar mellan könen. Utan vi ska utnyttja skillnaderna, för de finns. Och så ska vi ha så roligt vi kan med de år vi går på jord. Ja, våga. Våga, ja. Så att det ska man inte ha dåligt samvete för. Jag märker ju att Lions till exempel, som de är ju inte ordna Rotary Lions. Men de har på något sätt svårt. Lions är på väg att försvinna nästan. Rotary har svårt med rekrytering. Det är lite annan, ett annan verksamhet också. Är det, ja. Jag tror det var filosofen Sören Kierkegaard som sa det, att att inte våga är att förlora sig själv eller sånt där. Att våga är att förlora fotfästet för ett ögonblick. Att inte våga är att förlora sig själv. Ja. Det ligger nog mycket i det. Det är inte fel att pröva. Nej, nej, absolut inte. Det har ju du gjort här. Ja, den här formen av samtal har vi uppfattat. Det är jag, Per Allan, som har kommit på idén, och vi känner nog att det är ingen som säger nej. Och att det finns ett stort värde i detta. För det är, ingen av oss har väl gjort det här med våra föräldrar till exempel, vilket vi ju borde ha gjort. Och det finns, alltså, är du inte med någonstans, då finns du inte, brukar man säga i politiken. Syns du inte så finns du inte. Nej. Men här menar jag att det finns ett värde i att bevara berättelser om vem man var. Det har ju Thomas Hallebro och jag som valspråk i Huskvarna, jag visst, som jag ju arbetar med nu efter pensioneringen som konsult. Syns du inte så finns du inte. Vi måste ju synas. Ja. Och det är ju viktigt alltså. Ja. Framförallt när du jobbar med en ideell verksamhet. Men Huskvarna, ja visst, måste vi utveckla lite grann. För det är ju någonting som, det hette någonting annat från början. Framåt Huskvarna tror jag. Det var Wilhelm Lemken. Wilhelm Lemken, ja. Wilhelm Lemken är en stor person i Jönköping. Men han är tyvärr död sedan många år tillbaka. Men var det han som startade det, ja? Jag det tror jag nog att det var. Men när det gäller Huskvarna, ja visst, annars, som i den nuvarande formen, så var det
2004, om jag inte minns fel, som ett telefonsamtal kom från en kvinna som hette Eva. Till ringde till kommunalrådet Per Larsson. Mm. Och så sa hon, jag ska starta ett företag i Huskvarna, hur gör man? Ja. Ganska vad svarade Per Larsson på det? Ja, han ringde upp till Hasse Sjölund. Ja, det kan jag tänka mig. Och så sa han, ja, så sa han vad ska vi göra? Och då föreslog de att de skulle ordna ett stormöte. Mm. Och gjorde man till på teatern. Och det blev fullt av folk. Mm. Mm. Och där kom man fram till att man skulle starta en ideell intresse- och företagarförening. Och namnet blev då Huskvarna, ja visst. Och så satte kommunen till pengar. Och så anställde man Gunnar Storm på han var först där. Ja. Ja. Och detta var, jag vet inte exakt när det var, men jag tror det var 2004. Men sen 2011, det här är lite roligt, så anställde man en person. Men han ville inte. Nej, jag vill sluta. Så då blir det inget. Då blir det ju inget om inte man vill. Och då hade jag gått i pension från högskolan. Då ringde han som var ordförande i föreningen då. Han hette Lars Oskarsson, advokaten. Ja. Han sa, du Dan, du gör ju ingenting nu. Kan du inte hjälpa mig lite grann? Jag sitter här som ordförande i en förening i Huskvarna. Mm. Ja, jag kan väl göra det några månader, så 3 månader. Och det har blivit 12 år. Mycket bra tycker jag, för det har betytt en hel del. Det gäller ju efter kommunsammanslagningen som skedde på 70-talets början, va? Att det har funnits en... Ja, innan det så var ju Skrämmabäcken ändå gränsen mellan Jönköping och Huskvarna, och vi hade okvädningsord oss emellan då. Blåingar och Huskvarnabor och allt det här då. De gör ju fortfarande lite håller på med lite sånt, va? Ja, men det är väl ganska roligt att man har lite sånt. Det var ju ännu värre när vi växte upp, för då var ju Söder och Öster och Bymarken, det var ju en viss animositet där. Men det var allvar. Ja, det var allvar då. Och Öster där jag bodde på Rosenlund, där skolan där nere, Östre skolan, där var ju... Ja, en väldig blandning av folk. Mycket från Östra torget. Men vad var argumentet mot att det var så farligt? Det var Östra torget. Hur det såg ut där nere och vilka som bodde där. Aha, det var det som var grunden. Man var rädd för man var rädd människor. För. Det var en miljö som var nästan slumartad, kan man säga. Men jag hade ju många klasskamrater därifrån. Det var ju inte någonting man var rädd för. Men de var ganska kort. Jag tänker tillbaka på en kort överlevnadslängd. Många av dem, de levde hårt och svårt. Okay. Så det fanns en orsak då? Det fanns nog en orsak, ja. Sen var ju Öster, det var ju landsbygd från början när Bymarken var, och Bäckalyckan, och det var väl etablerat. Så började man bygga i slutet på 30-talet på Rosenlund. Och sen har det ju utvecklats, och sen har ju Jönköping Huskvarna nästan växt ihop. Ja. Men Skrämmabäcken var ändå någonting... Ja. Som var, ja det var lite kul. Men här är ju, Jönköping är ju faktiskt unik på ett sätt. För jag tror att vi är den enda kommunen i Sverige som har vid kommunsammanslagningen 71 bildats utav 3 städer. Mm. Alltså Gränna, Huskvarna och Jönköping blev en kommun. Mm. Och då har man ju synpunkter naturligtvis både i Gränna och i Huskvarna. Mm. Men då är vi återigen där att jag vill inte vara negativ. Nej. Så jag vill inte slå mot någon, utan jag vill istället försöka jobba positivt och synas och göra saker. Men du vet, det var nog inte lätt då, för det var starka kommunpolitiker både i Huskvarna och i Gränna. Ja. Så att jag tror att kampen där var rätt då. Men jag undrar om inte Kittendorf var för en sammanslagning. Det är möjligt. Hade han varit emot så hade det nog inte gått. Nej. Och så var det ju den där gamla kampen då, när man ska slå ihop någonting. Då måste vi se till att vi får någonting här innan vi slår ihop, för sen får vi inget och sådär. Men hur ska ni, kohandel. Kohandel blev det ju sen, ja. Men det där var nog lite slughet som var off-record på något sätt. Att man skulle... Du pratade om Gränna. Jag tänkte på gå tillbaka till högskolan. Jag lärde ju känna Alf Svensson. Mm. Vi satt i högskolestyrelsen faktiskt tillsammans. Mm. Och det var ganska roligt, för att många säger, du är från Göteborg, kan du inte berätta en historia? Nej, så jag tror inte att jag gör det där, för att du är inte göteborgare. Du förstår inte. Nej, alltså det där förstod inte jag riktigt.
först när jag reste, Alf fixade så att jag skulle ut och resa inför ett val. Mm. Det här måste ha varit på början på 80-talet. Jag vet inte exakt vilket år det var, men då fanns det någon i Västergötland som var ganska känd. Och han hette Bengtsson, kallas för Västgöta Bengtsson. Ja, du känner säkert. Ja, ja. Och då skulle jag spela gitarr och sjunga visor. Och så skulle vi göra en valturné för KDS, som det hette på den tiden. Och den här Västgöta Bengtsson, han berättade den ena historien efter den andra. Och folk de skrattade och skrattade och skrattade. Mm. Jag fattade ingenting. Jag fattade ingenting. Det gjorde du inte. Nej. Men då var det dialekter och lite såna här saker. Men, så att jag begriper de som inte förstår när jag berättar en göteborgshistoria. Det är en speciell humor. Ja, men jag tror att många av oss här uppe förstår nog. Vi har ju satt högt betyg på göteborgshumor. Det är ju ofta ordvitsar. Ja. Läppstiftet, där vet du vilken byggnad det är och så, va? Man ska se miljön också. Ja, man ska se miljön. En sån här typisk göteborgsvits är ju det här A-lagan som kommer gå en varm sommardag och så sitter det en taxichaufför, han nervevat alla rutorna och flämtar, sitter där på Kungsports avenyn. Ja. Och så kommer göteborgaren fram och tittar han in i en taxi alltså, som satt där. Är du ledig? Ja. Och ska jag göra orden. Du, det är härligt, det är härligt. Och så går han vidare. Alltså, den är inte rolig om man inte fattar. Nej, men man måste vara inne i Göteborgstänket. Det finns ju jättemycket roliga historier och vitsar från Göteborg. Och väldigt många ordvitsar är det ju. Ja. Ellysepalatset till exempel, det är ju en sån där. De är finurliga. Men det är vi här också. Vi har ju andra saker som jag inte vet om du har tagit dig in i. Och det är ju vårt språk, Jönköpings slang. Det har du inte satt in De säger att det påminner om göteborgska. Ja, det gör mycket uttalet i satsmelodin, men orden är ju romani. Ja. Och det var ju vi mästare i när vi var växte upp och gick i skolan och på peset och så. Och det var ju ett helt språk. Folk fattade inte vad vi sa. Och det gör de inte idag heller, tror jag. Men nu är det många som har försvunnit. En del finns kvar. Tre små grisar har du kanske hört. Ja, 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 ja. De är duktiga på det. Och jag tror, lyssnar du på Undergången? Ja, de gör jag. Det gör jag med glädje. Och där finns ju en del. Stor, inte tillfredsställelse, men jag tycker de är ju kunniga. Ja. Det är ju historia också det. Man får ju veta om historia. Och det, jag är ju historieintresserad, så jag tycker det är faktiskt roligt. Ja, men hur ska ni, jag visst, där har ni lagt ner mycket energi. Har ni stöd från kommunen för det? Det är ju medlemsavgifter naturligtvis. Det är också företag. Vi har ju olika avgifter beroende på hur stora företagen är. Men sen har vi ju alltså ett årligt stöd också utav kommunen. Men det är klart att utan ideella insatser så funkar det inte. Så hade det kanske inte gått. Jag tror inte man ska styras av betalning heller, utan det måste finnas ett engagemang. Ja. Men vad har ni för... vad har ni för uppdragsbeskrivning eller hur har ni formulerat vad ni vill? Det är tre ben i stort sett, om man får tala i symbolspråk. Tre ben som vi lutar oss mot, som vi ska stötta på olika sätt. Och det är ju handel, det ena. Vi ska också ordna event, kulturbiten. Och sen är det den fysiska planeringen. Att vi är ju remissinstans till kommunen. När de ska göra någonting åt maden och ja, allt detta. Ja, vi tittar ju på, visst, vi lämnar yttrande så fort det ska göras någonting här. Så att, och de tycker inte att du är jävig, eller vad man kan inte kalla det för jävig eller något annat, du som bor på bymarken. Du är godkänd som förespråkare för Huskvarna. Ja, många som säger det, att jag bor ju så, men jag gör ju inte det. Jag har gjort det, jag har ju bott i Edeskvarna i 5 år. Alltså bott i Edeskvarna? Ja, när jag skilde mig från, så köpte jag ett ställe på landet där ute. Bodde 5 år innan jag träffade Märit, tror jag. Så att jag har bott i Huskvarna, ja. Men jag vet inte, det finns någonting i Huskvarna som jag tycker så mycket om. Denna lilla, vackra, fina bygd.
med sin historia, med Rumlaborg, med fabriken, med Wilhelm Tamm, med Alf Henriksson. Jag har suttit i sällskapets styrelse i många år. Och inte minst nu som jag håller på och ska inför Fallens dag ska jag berätta om John Hjelme Lundberg. John. Som ju var en hängiven parbrikollare. Kan jag tänka mig. Och var ju halvgalen på många sätt. Jaha, annars hade han inte lyckats. Nej, men jag ska berätta om honom lite grann då. Och ja, det finns ju många konstiga historier om honom. Han var ju fantastiskt rolig. Ja, det var. Duktig pianist, musiker. Ja, och han, som du säger, han var föregångare när det gäller manufaktur, tror jag. Ja. De gjorde många bra plagg och Junex blev ju ett trademark, kan man ju säga, som väckte respekt. Och han köpte på sig upp i Vingåker och så. Han kom ju till Jönköping från Skåne egentligen. Kom 1927 tror jag han startade först i fabrik i Jönköping, men sen flyttade han och byggde det här vita slottet i Huskvarna. Det är snett emot här, där vi är. Ja, okej. Och det var på 30-talet, men då hade han ju 400 anställda redan då. Så, så det var väldigt stor inom tekoindustrin. Det var Lilla Borås här, kan man säga. Ja, och men det fanns hela trakten runt Mullsjö. Jag var ju ingift i en konfektionsfamilj också i Mullsjö. Finns det något kvar utav det? Ja, Damella är väl ganska känt. Ja. Och det finns kvar? Det finns kvar, ja. Men de köpte ju upp Mullsjö konfektion och Muttrix och allt vad det heter. Så att det, men ja, jag känner till den världen ganska bra. Ja. Men, men jag kan den inte. Nej, man kan, det är skillnad på att känna till och kunna. Ja. Men Junex var ju en pärla här och sen kom ju Björn då, hans son. Och det gick väl inte riktigt lika bra, men han var nog duktig han också. Men hela tekoindustrin var ju på väg. Så att, menar, det var nog inte så lätt att jag menar, det finns ju inte många kvar egentligen här. Nej, det var ju Portugal som gällde först då, de flyttade dit. Det gjorde min svärfar också, han flyttade ner sin verksamhet till Porto. Mm. Ja, det finns en annan sak med Huskvarna som jag tycker är roligt. Vi pratar om att inte synas. Gerard Mattus var ju en ganska känd person i Jönköping. Och han tipsade, vem det nu var, när Huskvarna AB skulle fira 300 år. Mm. Då sa de att de ska ha Dan Ekström som landshövding. Då var det... Så att jag fick åka upp till Stockholm till, det här är ganska roligt, 1989 åkte till SFs klädateljé och vi provade upp kläder. Och så satt jag på teatern och de sminkade mig där inne på Länsteatern och med peruk och stort. Och så kom jag som landshövding Erik Dahlberg och trädde upp på tribunen i Smedbyn där kungen och drottningen kom. Och så läste jag... De var här på riktigt? Jajamän, vadå? Och sen läste jag en prolog som Lennart Bissenhalldorf hade skrivit. Och så kom ju kungen upp, välkomnade jag dem upp, tog i hand och så ledde jag dem in i smed. Det var högtidligt. Det måste ju ha varit fantastiskt. Ja, men det var ju ingen som visste vem jag var. Nej, var du så oigenkännligt sminkad? Ja, kan man nog säga. Men de trodde väl att det var en skådespelare, men det var jag inte. Du är nästintill en skådespelare. Som ceremonimästare i Parbikal behöver ju du vara lite skådespelare. Men du var så engagerad. Av kommunen eller av Huskvarna vapen till 300 år sedan? Ja, det var ju egentligen, vad heter hon, Beta Sjöberg. Ja. Som ju var projektledare för hela det här firandet. Mm. Och jag vet inte, men jag tror det var till henne som Gerard Mattus sa att ni ska ha dagen. Mm. För då kände du Gerard Mattus? Ja, han var ju styrande kansler i Parbrikal. Och han hade väl sett... Min talang kanske, det är möjligt. Hade inte han en bror också? Jo då, Mac. Mac, ja just det. Ja, jag kommer ihåg sedan mina föräldrars dagar då. Pappa var ju med mycket i föreningslivet. När man börjar gräva, vet du, så är världen ganska liten. Ja, det är inte förvånad, man blir släkt. Det får vi inte titta på, tänkt. Det är nog lite känsligt. Men nej, världen är väldigt liten och det är ju roligt egentligen att det är så. Man kommer på den ena... grejen efter den andra som man har berörd av på något sätt. Jag trodde ju att jag var vallonsläkt därför att min mamma var ju kolsvart.
Och själv var jag ju... Var du blond när du var liten? Nej, jag var svart. Jag var kolsvart. Det finns ju bevis, foto. Ja, ja. Men nej, vi var väldigt mörka. Men sen träffade jag min mammas kusin. Han bodde i Florida, så vi var där. Då berättade han att hans pappa hade släktforskat och hade kommit tillbaka till 1700-talet. Nu vet inte jag om det här, det är inte belagt, men mm. han berättade att hans pappa då, som var från Skara, mm. Var en stor älskare utav Karl den XII. Mm. Och han påstår att våran anmoder är en som heter Maria, hård av Segerstad ifrån Brandstorp, mm. och som hade slottet Skämmingsfors, vad det heter, på 1700-talet. Ja, ja. Och när ryska officerarna fanns på Visingsö, de var ju både här och där och spred sin säd. Ja, och de påstår nämligen att en rysk officer har varit i Brandstorp därför att denna Maria blev gravid och blev utesluten, eller vad det kallas för, mm. Struken ur släkt. Trädet. Så egentligen är jag ryss. Jag vet inte, men det farligt var i dessa påstod. Dagar. Farligt i dessa det dagar. Det var vad han påstod, så att det är spännande med men, historien. Men det, som det gick till förr, så var det väl en Guds gåva till befolkningen. Vi var så få, vi kunde röra oss mycket. Det blev faran för inavel var stor. Ja. Och då kom det vid olika sammanhang ryska krigsfångar som byggde Visingsborg och det. Men även kungligheter på resande fot var nog ute och spred sin säd. Ja, jo då, det, så det, vi vet inte riktigt. Det är farligt att gå tillbaka. Det är därför man inte ska slå fast. Jag är väldigt noga när jag säger så här. Alltså vetenskap, ja. Men det är vad vi vet just nu. Det kan ändras. Så slå aldrig fast att så är det. Utan säg istället... vad vi vet just nu. Ja, mycket tyder på, brukar man kunna säga. Ja. Vetenskap består ju av hypoteser som måste visas stämma, gälla. Och sen kan de alltid omprövas. Och det är det som är själva essensen i vetenskapen egentligen. Det finns inga riktiga sanningar. Nej. För sanningen är ju hanterad av människor. Och det kan ju ha gått till på inte helt rätt sätt. Vad är sanning? Mm. Vem sa det? Ja du, där är inte jag så bildad. Vem har sagt det? Pilatus. Pilatus, frågade, Pontius Pilatus. Frågade Jesus det. Vad är sanning? Mm. Det kan man ju verkligen det fråga kan man sig. Fråga. Ja, och det ligger nog kvar som jag en fråga. Jag slog upp det en gång i tiden någon uppslagsbok. Och stod det, sant är det som överensstämmer med verkligheten. Stod det. Och det var väldigt enkelt. Men det är ju inte lätt att veta vad som är verklighet. Nej, det är inte lätt. Det ligger nog i åskådarens öga. Vad som men är verklighet. Nu, Folke, får du inte glömma bort att jag har kommit igång tillbaka till min musik. Ja, vi måste ta det lite också. Ja, alltså jag tycker det är lite fantastiskt. Därför att vid min ålder, jag menar jag fyller ju 80 år nu i år. Mm. Och för 2 år sedan så satt jag och bläddrade hemma. Så fick jag se i en diktbok, pappas dikter stod det. Och det visade sig att Elisabeth Lejon, som jag lever ihop med nu då, hennes pappa, han var domare på Göta hovrätt här. Han var en fantastisk diktare, skrev enormt fina saker. Och jag tänkte, men det här är ju det är fantastiskt, vilken melodi. Så jag satte mig med de här vid flygeln. Mm. Och så började jag ta ut melodier och spela. Och så har jag arrangerat och spelat in, så att nu finns jag på Spotify. Gubben nej. Finns på Spotify. Och då söker man på Dan Ekström. Fattar du att vid 80 år så lägger man ut Spotify? Jag tycker för det första att du ska inte tänka så mycket på det där med talen. 80, det är bara 2 siffror. Om man lägger ut en tumstock en meter så vet du och pekar, där är du nu. Ja, men det kan vara många. Jag tänkte vi skulle avslutningsvis sen komma in på det. Men det är ju rätt kul. Då har du alltså samlat på dig livserfarenhet, teknisk begåvning på instrumenten
och en viss mognad och sen skapar de musik. Mm. Det är ju jättekul. Mm. Och sen är det ju så, även om vi som är i vår ålderskategori inte alltid älskar internet och datoriseringen, så är det ju ändå så att nu förevigas du där med din musik. Det kommer att finnas kvar. Jag har alltid varit för förändring, det är konstigt. Ja. Alltså, när det gäller internet och detta, jag säger inte, det där kan jag inte. Jag vill veta och jag vill lösa det. Så att, jag är för, trots... Det är jag med, men jag känner min begränsning, om man säger så. Mm. Jag är lite rädd för den tekniska utvecklingen eftersom jag inte riktigt hänger med. Nej, man är väl med. Ja, det är svårt. Det går fort. Det går fort, ja. När jag gick på gymnasiet så klarade jag inte matte och fysik. Jag var så ointelligent så jag fick gå om 2 år. Men jag kom ut ändå på något sätt. Och det där ligger mig i fatet. Jag är oteknisk. Aha. Fumlig, måste jag säga så. Ja, det är likadant. Jag har ju arbetat med musik. Och det finns ju människor som säger jag är omusikalisk. Nej, jag delar inte den uppfattningen. Därför att människan av naturen är musisk. Vi är musiska människor. Alltså vi har rytmen i oss. Språket är rytmiskt. Vi går rytmiskt. Alltså det handlar mycket om alltså talanger finns ju. Ja. Men man kan lära sig. Musiköra säger man att det finns. Den som kan höra en melodi och gå och sätta sig vid flygeln och ta ut den direkt. Det är ju en begåvning som inte så många har ändå. Alla kanske inte kan bli en Zlatan, brukar jag säga. Nej. Men alla kan lära sig att sparka boll med hjälpligt. Mm. Och jag tror det är likadant med musik, även med teknik. Att du kan, utifrån måttet av din förmåga, så kan du naturligtvis lära dig det. För intresset för den det grejen jätteligt. Måste ju finnas. Absolut. Där. Intresset är drivkraften. Ja, men... Hur har det fortplantats i familjen, alla dina intressen? Det är ju sällan man möter en så diversifierad figur som du. Du har ju massor av strängar på din lyra. Hur har generna satt sig i nästa generation? Jag kan ju se det utifrån pappa. Mm. Musiken finns ju. Det gör det. Ja, den finns. Alla mina 3 barn är ju duktiga sångare. Mm. Men de kanske inte på samma sätt som jag har använt det. Jag har ju levt på det här. Jag har haft det som profession. Mm. Undervisat om det. Mm. Så, och det är väl skillnad. Jag har ju inte lärt människor att spela. Utan jag har ju använt musiken som ett medel för att nå ett mål i lärandet. Mm. Så jag menar, man kan använda musik med barn för att lära dem matematik, språk, allting engelska. Jag menar, det är då musiken. Så att jag har inte spelat så mycket med i mitt liv, men alla mina barn spelar och sjunger framförallt. Men konstnärligt lagda är det nog. Jag har en dotter som är oerhört duktig fotograf. Mm. Hon tar väldigt fina bilder och tar bilder till mina låtar som jag lägger ut. Ja, du gör någonting av varje låt då, eller? Med bilder det omkring? Det funkar ju så på Spotify att du lägger ut en singel. Mm. Och sen när du har 10 stycken så kan du göra ett album. Ja. Så att, men det brukar ju, eller inte så sällan är det väl så att en pappa som har många strängar på sin lyra och som är en fascinerande karaktär, då kan det hoppa över någon generation efter för att de hamnar lite i skuggan då, eller hur man ska uttrycka det. Har de din personlighet också? Svårt för mig att sitta och kanske det kan bli lite skrävligt. Man vill gärna tala väl om sina barn och barnbarn och det ska man ju göra. Men man kan väl säga så här att jag ska vara ärlig, mina barn har väl haft sina problem. Mm. Men idag
är jag väldigt glad för att det har landat. Alla tre sköter sig, gör, har bra arbete och harmoniska familjer. Och, har du fått några som är där? Ja. Jag har tre, fyra, jag är till och med gammelmorfar. Mm-hmm. Många har jag? Tre, fyra, fem barnbarn. Ja. Härligt. Så att, nej men det är roligt, men livet är ju sånt, jag menar, både du och jag och många, vi berg och dalar, ja, det är ju så. Absolut. Och jag menar sjukdomar och allt, du har jobbat med sånt i hela mitt 50 år. Ja. Så att, men vad, hur ser du på den, inte är du väl pessimist nu plötsligt, du planerar väl som du alltid har gjort för en tid fylld av aktiviteter utan att behöva sätta någon tidpunkt för dess slut, eller hur? Ja, man ska ju vara ärlig och det är klart att jag försöker vara positiv, men jag inser ju också slutet och jag inser ju också, jag tycker inte det är inte så farligt att tänka på det, därför att det rika liv jag ändå har levt gör ju på något sätt att jag kan känna mig ganska nöjd. Ja. Men jag ser ju ändå allvaret i att du kan inte leva hur länge som helst. Jag brukar säga, det handlar inte dagen om att bli gammal. Nej. Det handlar om hur du får leva. Ja, det är alldeles rätt. För att jag menar, om jag skulle bli 95 år och sitta och liksom inte kunna göra någonting, det är inte roligt. Nej. Men så länge jag kan, som idag, förflytta mig och gå och laga min egen mat och sköta mig och delta, spela golf samtal och hålla på. Ja, menar, då är det jätteroligt. Då vill jag vara med. Ja. Så är det ju. Och där ska man nog inte se det som någon deprimerande ändpunkt, utan man ska leva varje dag som den är och vara glad att man kan få bena över sängkanten och stå stadigt när man kommer upp. Och sen frågar alla på slutet, det kommer väl du göra också, tänker jag, och säger, eftersom du är gammal pingstpastor, tror du på Gud? Brukar du alltid säga, men inför döden. Ja, alltså alla människor tror, brukar jag säga. Den som inte tror på Gud har också en tro. Mm. Men jag tillhör dem som säger, jag vet inte. Ingen människa vet det, vi har inte varit där. Men visst, jag har en tro. Det har jag. Jag tror, som du säger, att alla har någon form av tro. Man formulerar det bara lite olika. Kan det vara så? Jo, jag tycker det. Jag tror det var G.V. Persson som sa det, att jag har gjort det lätt för mig. Jag har valt en enklare sida. Jag tror på en Gud. Sen att jag inte kan förklara det, det är en helt annan sak. Hur skulle jag kunna förklara det som står bakom alltihop? Men jag kan inte säga att, jag kan inte namnge det, men jag tror att det skulle finnas någonting efteråt. Men om det inte gör det, så vadå? Jag har haft ett lyckligt liv i min precis. Tro. Och jag har det idag. Ja. Och man kan inte se längre än till imorgon. Nej. Kanske. Och det räcker så. Men det är vi ju med vår livserfarenhet ganska nöjda. Ja. Ja du, vi ska inte spela in någon fortsättning på detta sen om 5 år som vi tänkte oss lite med politikerna när vi intervjuade dem. Vi skulle följa upp det här. Men jag tror att du kan känna dig väldigt nöjd, för det har varit ett mycket trevligt samtal. Du har bjudit på dig själv. Och jag tror vi vänder oss till publiken här nu. Pyllen, han vänder sig alltid till fel kamera, men det ska inte jag göra nu. Jag ska vända mig till rätt kamera. Tack, jättemycket tack att du kom till oss, Dan. Och jag tror, eller jag vet, jag känner att de som har lyssnat och tittat upplever det här som ett mycket trevligt samtal. Då tackar vi för idag och ni är välkomna till nästa Personligt från Kroatorpet. Kommer varje lördag i lokal-tv och finns på YouTube. Tack för idag. Och tack, Dan. Tack.